till och med lagt den där och sen så, ja. Ibland kan de äta 10, de är jättehungriga. Det varierar lite, det var lite så. Honan vet jag inte vad det är, hon har inte, den har inte sett. Vart är mönsen? Det här. Var får ni mössor ifrån egentligen? Ursäkta, var får ni mössor ifrån? Vi köper dem frysta. Ja. Mm. Sånt, man kan köpa frysta möss. Sina vuxen. Har ni tvåglar? Tvåglar har vi, fast jag vet inte var tjejen är någonstans. Jag ser, jag vill leta mat. Jag såg båda i morse, men just nu så ser jag ingen av dem. Det är en lappugga. Vad heter de? Percy och Rupia. Och Rupia hade en annan pojke än förut, och den tyckte hon inte om. Han var jättekär i henne, men hon var inte kär i honom. Så nu blev det inga unga, för att vi fick ut pannen, så blev det rätt. Så var det kärlek. Ja. Inte nu, i år fick vi tyvärr inga, och det tror jag är för vitryggsbygget där, golljärnen precis bakom. Precis när hon var i kritiska läget hade lagt sig på äggen, då höll hon på med det sista. Det tror vi störde för mycket att lämna. Så hon hade lagt på ägg, men det kläcktes ingenting. Men förra året fick de fyra unga. De ungarna är inte här, va? Va? De ungarna är inte här, va? De ungarna är en i kvar. Ska flytta nästa vecka. Nu fångade han ugglan. Va? Hur fångade han ugglan? Han är född, så de har flyttat hit från andra djurparker. Vi har inte fångat dem. Om det var så du menade.